Bland de vapen då som har lämnats in så har vi ett hemmatillverkat vapen här. Som är väldigt välgjort och med tillhörande ljuddämpare. Och att den har kommit bort från gatorna och i samhället är vi väldigt glada för. Det här är ju ett dödligt vapen. I Sverige skedde förra året 320 skjutningar. 43 av dem ledde till att någon dog. 140 personer skadades. Det är anledningen till den 3 månader långa vapenamnestin där vem som helst kan lämna in illegala vapen anonymt till polisen utan att straffas för innehavet. När nu bara en vecka återstår har knappt 8000 vapen kommit in och 2 ton ammunition, flest i region syd. Och vanligast är jaktvapen följt av pistoler och revolvrar. Men årets skörd är långt ifrån lika bra som vid förra amnestin för 5 år sedan då 15 000 vapen lämnade gatorna. Ja, vi är glada för varje vapen som kommer in. Men vi ser ju att vi får in mindre vapen den här amnestin än amnestin 2013. Göteborgspolisen har fått in en del ovanligt kraftfulla vapen de senaste veckorna. Det är ju ett amerikanskt stridsvapen som användes in i Vietnam då. Av amerikanska soldater. Hela amnestin riktar sig mot den kriminella miljön. Och ett första steg att lämna den kriminella miljön, det kanske är att lämna in sina vapen. Alla inlämnade vapen skickas upp till polisens avdelning NFC, Nationellt Forensiskt Centrum, där de skrotas. Om det inte vid en provskjutning visar sig att vapnet kan kopplas till ett begånget brott. En NFC har ju alltså kunskap om vilka vapen som har använts i våldsbrott. Och ser man nu att det finns ett vapen i den här amnestin som har samma kaliber kanske, då är det upp till NFC att provskjuta och jämföra. Och Johanna, vad skulle vara ett ännu bättre sätt att stoppa illegala vapen? Ja, om jag får börja den änden så är det att vi vet ju så länge att i de här gamla vapnen, licensvapen som kommer in och lämnas in, de här tillståndspliktiga. Nu vet vi att det finns väldigt mycket vapen ute på gatorna i kanske ungdomsgäng och liknande. Och det är klart, de är svåra att komma åt. Så där skulle jag nog säga att det enda man kan göra för att komma åt detta det är att se till att det blir högre straff helt enkelt. Att man har en mycket mera påverkan ute på fältet där vi ser vapnen användas dagligdags.